det är otroligt tufft idag. Det blåser tre klubbers vind. Så direkt när du gör ett litet misstag så kostar det. Och de chanserna som finns där är de som är medvinds par femmorna till exempel. Och jag tog vara på ettan, men jag tog inte vara på några fler tyvärr. Så blir det inga birdies så blir det blir svårt att liksom känna att man får någon flow i spelet och lite medflyt. Och då det känns som det bästa man kan göra är liksom, det är tufft, det är vad det är. Och så får man slappna av och ha så roligt man kan, även om man bara är par. Ja, det här blir kul. Jag hörde en del att de höll på att skrika från läktaren när de höll på att tjoa och tjimma. Ja. Hur mycket registrerar man sånt när man spelar? Men det är ju kul när det blir lite extra skrik och tjo och tjim. Man märker liksom familj och vänner är här och de är liksom lite extra. Och det är de som skriker och hörs mest. Så att det är ju skitkul. Vad tänker du på banan? Hur jobbar du mentalt under en runda? Jag försöker egentligen skita i det så mycket jag kan bara. Att inte bry mig så mycket. Det är ett slag i taget. Väldigt tråkigt golfsnack. Men det är det som gäller. Och när man väl kommer, det finns ju några slag, jag menar som 9 eller 17 idag. Man tar ut dit ska jag och så kollar jag bara på en dimpels på bollen och så försöker jag svinga. Och så får det gå som det går. Och det funkar för det mesta väldigt bra. Vad är tanken inför imorgon då? Imorgon är det bara att köra så det ryker. Som jag sa, jag var lite fega ur på några slag. Imorgon fegar vi inte ur. Spelar ingen roll hur bra det går eller något sånt. Så var ju tanken idag också, men imorgon så känner vi verkligen det. Jag vet vilket lärt mig från misstagen idag, så att inte fega ur helt enkelt. Tycker du det är kul att spela? Ja, det är fantastiskt. Sjukt mycket folk och det är grymt kul. Det är väldigt kul att kolla på det i alla fall. Ja, vad bra. Ja. Tack så mycket. Tack själv.